om du tar mig nu i armen. Tack. Så har jag en liten överraskning åt dig. Så går vi där bort, du sätter två stolar där borta. Du förstår att vi hade en musiklärare innan du och jag på Ranskolan, ungefär samtidigt som du doade Hans på revyscenerna. Kommer du ihåg vad hon hette? Och se nu. Var det Stenäng? Det var det, Eivor Stenäng. Ja? Jag ringde henne för några veckor sedan. Hon kommer nu. Hon kommer med en flickkör. Hon kommer med ett litet collage av några av dina många idéer. Så nu sätter vi oss ner, du och jag. Varsågod. Vad spännande. Ja, tack. Jag tror det blir vackert. För det är dina melodier. Det var verkligen en överraskning. Tack alla barn.
Tack, Eivor. Ja, det var verkligen vackert. Det var så Eivor Stenäng och hennes flickor som sjöng Agnetas melodier.